också. Måste jag? Får jag inte vara ute annars? Får inte jag vara ute annars? Love. Får inte jag vara ute annars om jag tar en jacka? Och vad stor den var. Nej. Det var roligt med. Vi kan göra stilla. Ja, men frihet, man kommer ut. Ja, för så var fin det. Gör det fin det. Men den har så vackra färger. Ja. Det var så fina färger så. Det skulle vara ett par stycken. Det skulle bli många av dem. Ja, det är också två samma kön. Ja. Oj. Ja, det rör sig saker där. Ja, men nu filmar mormor. Hej Love, kan jag säga till dig. Hej, hej Love. Har det gått med korv? Ja, säg. Ja, vill du titta på den här filmen sen? Den blir jätterolig. Ha, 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 ha. Oj, vad rolig det kommer bli. Oj, oj, oj. Ska vifta på öronen, kan du det?